förr i tiden, då var det alltid 200 personer. Alla kom hit, en kasse öl, satt och hade trevligt, gick upp och tog en dans. Det var liksom dans 3-4 timmar hela kvällen. Och det är det som jag har växt upp med, när man själv sprang här runt och spelade fotboll, när de vuxna dansade, då var det alltid livat, va? Och det är jävligt synd att det ska dö ut. Ja. En liten jävla bonjävel från Stenåsa. Nu står vi här, 4 månader senare. Hoppas verkligen att ni har haft en riktigt fantastisk kväll. Det kan bara bli bättre nu. Sen har jag en liten grej till. Ja, det var bara att googla. Det var ju liksom in på Arvingarnas hemsida. Fanns en länk, klicka på och liksom boka oss. Fick jag kontakt med Jessica. Pratade mailkontakt kanske, var det 3-4 dagar. Sen sa hon att nu skriver jag ett kontrakt, så kommer vi den 3 augusti. Och då fick jag lite smått panik, för då hade inte jag dratt ihop en krona. Ringde till Martin Gust. Tror du vi kan köra på det här? Tror du vi kan fixa? Ja, för fan. Det går. Hur mycket vill du sponsra liksom? Så var det igång. Ja, när jag hade fått ihop de här sponsorpengarna, då sa jag till henne, du kan skicka fakturan imorgon om det är så. Vi kör den 3 augusti. Det skulle bara gå. Biljetterna gick som smör i solsken. Arvingarnas spelplats fick därför bytas från Björklunden till Björkvallen, SSG:s fotbollsplan. Och därför behövdes en ny scen byggas. Scenen består av ett skåpsläpp som jag kör halm i lantbruket då. Och sen scen, själva utbygget, det är bara en hemmasvetsning jag har gjort av gamla järn och skit, grinda, som jag har liggandes. Så det är riktigt hemmasvets. Ja, det är härligt. Men jag tror det håller för att hoppa på. Vi hit grejerna på eftermiddagen. Och sen kom vi på kvällen och bara la själva golvet till scenen. Och satte upp så det ser lite snyggare ut. Och vi inväntar också lite fina blommor så det ser lite fint ut också. Och allt känns bra inför kvällen nu då? Lite pirrigt, måste jag säga. Nu har man laddat så jävla länge, det är 3 månader. Så det är nu ska det upp liksom. Nu ska det ske. Nu är vi på väg in till Kalmar flygplats. För att Arvingarna landar snart. Klockan 18.35, Kalmar flygplats. Då kommer vi vara där vid Cadillacen och plocka upp Arvingarna. Fy fan vilken grej! Hej, tjena. Ola. Hallå då. Välkomna. Tack så mycket. Till vaktens. Thank you.
hittar den spelarna. Ja, vi har tur kanske det går in en jäkel här snart. För det sitter en 3D-laser som går upp och läser av hur spelarna sitter. Och så smäcker han upp en i taget. Ja, vad fräckt. Kommer den och suger av. Det är roligt. Ola, berätta, vända om till kameran och berätta vad du ser. Så här mycket folk i Björket har inte jag sett sedan jag var liten, kan jag säga. Det var liksom dans 3-4 timmar hela kvällen. Och det är det som jag har växt upp med när man själv sprang här runt och spelade fotboll när de vuxna dansade. Då var det alltid livat. Det är så här, när jag kom in från lärjan och skulle käka middag hos morsan och farsan, va? Så sa jag till morsan, va? Du, fan, skulle du inte kunna boka Arvingarna till Björklunden? Nej, för helvete! Vad håller du på med, pojk? Det går aldrig! Du får äta hemma! Jaha. Tack mamma för stödet. Jättekul. Kul att ni tog på det. Men nu är vi här. Nu är vi här. Och nu är det dags att presentera Arvingarna! Har du blivit sparkad av en ko någon gång?